Fin boll in mot Vibes och sticker in det till Engvall som är igenom och skjuter utanför. Fin spel. Det är ett otroligt vackert anfall och det startar tidigt. Det är många passningar inom IFK Göteborg. Det är framförallt Sören Riks. Och det, vi ser ju touchen från Vibe till Engvall som kanske är